Ända sedan 70-talet så har Svenska kyrkan sett hur illa människor med homosexuell läggning har farit. Och det har varit viktigt för oss att ge dem plats. Att inse att detta är en del av vår gemenskap. Och därför så kom det också fram detta med att välsigna partnerskap, att stödja homosexuella relationer. Och att vi också har, som den första trosamfundet i världen, kommit fram till att vi är redo att också viga par av samma kön till äktenskap. Jag har faktiskt ingen anledning att tro att det är vanligt att präster i Svenska kyrkan skulle vilja bota homosexuella. Det är viktigt att vi agerar på ett sådant sätt att vi inte kränker. Det är klart att det kan finnas olika åsikter i en stor kyrka som Svenska kyrkan. Men den som företräder kyrkan har ju ett ansvar för att inte handla emot det som är den gemensamma huvudlinjen om att respektera och inte kränka. Tack vare insiktsfulla människor, många homosexuella aktiva i Svenska kyrkan, så har ju vi kommit att vara lite pionjärer i de här frågorna internationellt. Det är en ansvarsfull uppgift. Den måste vi fortsätta med, utan att kränka, men ändå motivera varför vi resonerar som vi gör. Och vartefter åren har gått så ser vi också att våra skäl håller. Vi har goda argument. Jag hoppas att den här aktuella TV-granskningen kan sätta igång ett samtal bland präster om både makten och ansvaret som ligger i det enskilda samtalet.